Välkommen tillbaka till Dyrs garage. Vad gör du? Kliar du på näsan? Det kliar på näsan. Jag var tvungen att säga, va? Folk undrar varför kameran går sådär. Jag har varit på Lidl. I förra filmen så undrade jag om ni var intresserade av att jag skulle testa den här skruvdragaren eller mutterknackare, hjulbullsdragare. Ja, kärt barn har många namn. Och det var säkert inte något av dem som var rätt. Mutterdragare, tror jag man kallar det för här. Det kvittar. Jag ställde den frågan och en del av er sponsrade för att jag skulle kunna köpa den här. Det räckte inte riktigt till, men jag har spelat till resten själv. Så nu har jag varit och hämtat en sån här. Och jag tänker faktiskt ge bort den efteråt, tror jag. Fast jag börjar bli lite kär i den, så jag är inte riktigt säker på att jag ska ge bort den här. Jag har ju testat grejer från Lidl förut. Emellanåt så har jag varit nöjd, glad och belåten. Och emellanåt så har jag bara tänkt... Och i det här fallet så här långt så känns det som att... Det här var nog lite bättre än förväntat. Men vi får se. Jag har inte gjort någonting med den här. Jag har packat upp den. Och satt batteriet på laddning så det är fullladdat. För att ha någonting att jämföra med. Så jämför jag den med min Ryobi mutterdragare. Och den heter R18 1W3. Finns på en hel del olika varuhus. Den här kostar 2490 med ett batteri och en laddare. Den här kostar 799 med ett batteri och en laddare. Och pekar jag där. Laddaren står där bort. Glöm det. Jag tänkte att vi ska gå ut på en bil. Jag har ju Opeln här ute. Den har plåtfälgar, ganska stora plåtfälgar, rejäla bultar. Så de kan vi spänna precis hur mycket vi vill. Det gör ingenting. Så att vi ska gå ut dit alldeles strax. Men innan det så ska vi ta reda på lite fakta om de här två maskinerna. Men innan vi fortsätter så vill jag bara säga. Jag har inte betalt från Lidl eller Parkside. Jag har inte betalt från Ryobi. Eller vem det nu är som tillverkar det här. Ingenting. Jag gör detta för att jag tycker det är intressant själv. Och jag tror att det finns en del andra som också tycker att det är intressant. Så hur står de här sig i jämförelse med varandra? Ska vi bara ta lite? För jag har gjort en sån här. Och den tänkte jag lägga upp så att ni kan ladda ner den. Eller bara titta här på skärmen eller hur vi nu gör. Lidl har ett 20 volts batteri som passar till alla deras maskiner. Smart. Ryobi har ett 18 volts batteri som passar till alla deras maskiner. Smart. So far, so good. Om det är 20 eller 18 volt, det spelar ingen roll. I min bok i alla fall. Ampertimmarna som följer med. För 799 spänn får man 4 ampertimmar. Det säger ju inte jättemycket för det beror ju på hur trögt maskinen går. Hur mycket som krävs av batteriet. Så den siffran är inte jätteintressant. Men om man tar det här batteriet och sätter det på någonting annat så är det klart att ju större ju bättre. Och i vissa fall är det ju mindre ju bättre. Men den annan tror jag. Så 4 ampertimmars batteri på den och 2 ampertimmars batteri på den i det här standardpaketet som jag kommer att lista på skärmen. Båda de här två har 400 Nm i kraft. Vridmomentet i de här är 400 Nm. Det blev jag lite förvånad över för när jag köpte den här Ryobi så köpte jag den för att det var den som hade bäst vridmoment på marknaden. Men du tycker det är konstigt att det är mycket. Men det betyder ju inte att den kan dra åt med 400 Nm ute på själva hjulbulten. Det är en annan sak. Men 400. Parkside har 5 växlar. Vad ska man med det till? Det har egentligen bara betydelse när man vill dra åt någonting. För när man vill dra bort någonting så vill man ju bara ha max power. Men när man ska dra åt någonting som bara ska vara ett visst moment så är det faktiskt en fördel att ha några växlar. 5 växlar. Ja. Jag vet inte om det är bättre eller sämre än 3 som det är på den här. Men om mer alltid är bättre, vilket jag brukar säga, så är ju den bättre i det avseendet. Den är bättre i batterikapacitet. Och framförallt den bättre i pris. Men annars. Nästa grej. Garanti.
3 år på Parkside, 2 år på Rubin. Det tycker jag är rätt fantastiskt. Alltså man lämnar 3 års garanti på den här. Det som följer med i paketet om man köper det standardpaket, och det kan se annorlunda ut idag beroende på när du tittar på den här filmen naturligtvis. Men idag så fick jag med 4 stycken momenthylsor till den här. Och 3 stycken till den här. Batteriladdare till båda. Och batteri till båda. Men som sagt, större batteri på den än på den. Vikten är ju viktigt här. Och då tänkte jag faktiskt ta fram en båg här. Därför står en båg. Så jag tänkte att vi skulle väga dem. För att de skriver på sin sida olika. Jag tror det är så att de väger den med och utan batterier. Så vi bryr oss inte om det. Vi väger dem bara helt enkelt. För det är så här de ser ut när de levereras. Så vi slår på den här. Här kommer den. Och ska vi se vad Lidl eller Parkside väger. Vad står det? 2,6. 2,6 kilo. Och Ryobin? 2,04. Det vill säga att den här väger alltså drygt. Parkside väger drygt ett halv kilo mer. Det här är ett verktyg man använder när man ska släppa på bultar som verkligen sitter. Storleken här har ingen betydelse, tycker jag. Däremot, om man ska in i ett motorutrymme och skruva bort växellådor eller någonting sånt där man inte riktigt kommer åt, så är båda de här två för stora. Jag har en Makita också, eller rättare sagt, jag har kört med en Makita innan. Den är betydligt mindre och smidigare, men har inte samma power som de här två. Det generella intrycket då. Hur känns de här? Den här känns klumpiga, ärligt talat, det gör den. En liten smart detalj som också är jätteirriterande. Det är den här kroken som är gjord för att man ska kunna ha den hängandes i byxorna. Då ska man ha rätt bestanta byxor. Man får slagsida när man går. Men det är ju ingen som går omkring. Alltså det är ju snickar och sånt, men de använder ju inte sånt. De har ju en annan skruvdragare som är mycket, mycket lättare. Så att den här är ganska meningslös. Men okej, okay, man får den for free. Så varför inte? Enda problemet är att när man tar av batteriet så kan man inte ställa den. Jag vet inte hur de har tänkt. Som tur är så hittar jag en liten skruv där. Den kan man förmedlas den skruvmejsel demontera. Och så kan den antagligen stå. Det kan den inte. Den är för tung. Det kan faktiskt den här. Det där är grymt bra. Det är en liten detalj som gör att känslan blir bättre i den här på det sättet. Greppet. Hip som happ. Kvalitetskänslan. Hip som happ. Det spelar ingen roll. De känns lika dåliga. Eller lika bra. Jag har kört Milwaukee's. Den har lampa ju. Ja. Det har både två. Jaha, det har jag faktiskt skrivit. Vad har du sagt nu? Den här har lampan. Här, 3 stycken. Superbra. Den här har lampan nere vid batteriet. Det är ju mindre bra. Nej, fast det är faktiskt inte så tokigt då. Därför att den lyser snett upp, så den lyser faktiskt. Fast bara nere ifrån. Men det är helt okej. Okay. Det funkar faktiskt rätt bra. Men det är intressant att säga det, för jag har faktiskt skrivit upp det här på min lilla grunka. Sammanfattningsvis, de har ungefär likartade data och de känns ungefär likadan. Den här något tyngre, den lika osmidiga båda två. Ja, i stort sett ingen större skillnad. Det är klart, ska man jobba 8 timmar om dagen så har man ju klart att den här, men jobbar man 8 timmar om dagen så kör man inte Ryobi. Så är det bara. Då kör man Milwaukee eller vad finns det mer? Ja, det finns fler. Jag testade en sån Milwaukee. Det röda märket. Inte att förväxla med Julas röda märke. Och den var också klumpig. Men det var något helt otroligt alltså. Jag var ute på Billeberg och skulle ta den eller ta bort någon av hjul.
Och hjulbulten är satt, så jag kunde inte få bort dem. Alltså det gick inte att få bort dem med den här, hur mycket jag än skruvar fick jag inte bort dem. Gick jag in till Mohammed. Kan jag låna en skruvdragare eller en sån lång pinne? Det behövs inte sån. Jag har en sån Milwaukee. Så det är skillnad på kvalitet, men det är också skillnad på vad de kostar. För det måste man hela tiden hålla i mind. 799 spänn, 2499 spänn. Är det värt det? Låt oss gå ut och testa om vi kan släppa hjulmuttrarna på Opel med de här två. Och här har vi en momentnyckel. För nu tänker jag dra åt de där hjulmuttrarna så de sitter med olika moment. Och så ska vi se om det funkar. Tyvärr blåser det en del utanför. Så jag hoppas ni har överseende med ljudet. För jag får inte in Opel här inne. Funderar på att lyfta taket. Har jag nämnt det? Ett antal gånger igen. Det var inte länge sedan jag funderade på och ta bort mitt kontor och flytta kullen dit. Och nu är det klart. Så det kanske kan gå lika fort med det där. Glöm det. Vi går ut och testar de här. Opel Vivaro plåtfälja. Åtdragningsmomentet på bilhjul är någonstans mellan 100 till 140 Nm. Volvon har 110 Nm på plåtfälg och 140 Nm tror jag på minusfälg. Häng inte upp mig på det, men jag kollade på Volvo innan, men jag glömde. Jag gick ut och tittade. Jag kollade på volvo.se. I vilket fall som helst, här har vi några rejäla hjulbultar. Nu spänner jag den här bulten till 120 Nm. Uppsan. Så. Vilken var det jag spännade? Det var den, va? 120 Nm. Fullt skruv på den. 3. Jag ser bara på med de här. Inga problem. Spänner vi den 120 Nm igen. Så. Och så tar vi den här. Och så ställer vi upp den på max. 400. Så. Inga som helst problem. Låt oss öka trycket till 140. Ett par skyddsglasögon. Ett tips är. Använder du inte en slaghylsa eller en momenthylsa, vad är en slaghylsa tror jag det heter, så använd en sån maskin. För att, det låter ju jättedumt, men använd en sån där för att den kan spräckas om du har för dålig kvalitet på hylsan. Och börjar den fara när du spänner med den kraften som är i de här maskinerna, så kan det gå riktigt illa. För säkerhets skull ska jag ta de här på mig. Så. No, normally I'm undercover, but now I'm deep, deep, deep undercover. No. Tillbaks till socialkontoret. 140 ska vi upp på. Var är vi för någonstans? Ja, jag har släppt den och så tar vi upp den. Till 140 är den. Så. Och så spänner vi den. Ojsan. Så börjar vi med ryobin. Max power. Inga problem. Okej. Okay. 140. Parkside. Inga problem. Jag är imponerad över den där alltså. 150. Det får bli 154 för det är lättare att ställa in än 150. Spänner vi den. Vi tar en annan bult. Bara för att det kan bli varmt i godset och då har den lättare för att gå ut. Så vi tar en annan bult. Vi tar den här. Jag bara säger så. Whew!
150, det är knappt gubben att åka med. Men den kanske jag, vi får se. Inga problem. Låt mig säga på det sättet att den där hjulbulten, de sitter fast nu. Det där hjulet, det ramlar inte av i lugnt väder. Men det finns ju bilfirma och däckfirma som drar för kung och fosterland. Man har inte en chans att få dem om man inte har en 7 meter långt rör. Vad sa vi nu? 150, klara packsite. 154 var det till och med. Nu ser vi. Inga som helst bekymmer. Det går inte ens trögt. Det är rätt imponerande alltså. Nu ska den få något att bita i. 210 newtonmeter. Rejält hopp. Ja, men det är så jobbigt att ställa in han där ju. Klarar du Robin 210 newtonmeter på bulten? Ja, det gjorde han faktiskt. Det är imponerande. Om Park säger klara det, bjuder du på ett glas bubbel? Alltså jag klarar knappt det. Vad sa du? Jag pratade med dig men jag såg att du hade dem på dig. Okay. Så du rörde inte ett dugg. 210 makrometer eller vad det nu heter. Newtonmeter. 210! Han klarar också det. Jag kan säga som så här. Det spelar ingen roll vilken hjulbult man vill ha loss med den där. Man kan inte lita helt på att det stämmer det här med exakt. Men alltså det är en kraftfull pjäs det här. För att så här hårt brukar jag ju aldrig spänna mina hjulbultar. Jag kan inte spänna den hårdare nu. Nej, men det... Det gör ingenting. Vi bryr oss inte om det. Det är bara att konstatera att det här är inget dåligt köp. Och jag har varit ärlig också när jag har testat grejer från Lidl, som sagt, som inte har fungerat, så har jag sagt det. Skulle jag välja av de här två, jag faktiskt köpt den. Jag sa det när du hade hörlurarna på att de Park säger klara 210 newton bars. Meter. Newton meters. Ja. Vad sa jag? Newton. Jag vet inte vad du sa, för jag hörde ju inte det. Så bjuder du väl på ett glas skumpa, sa jag. Ja, det gör jag. Det gör jag. Men det hade jag gjort ändå. Det här är en riktigt bra maskin. Det kan man inte, den är tung som ett ont år, men ska man inte använda den hela dagen så är det ju en perfekt maskin. Sen vet jag inte om det är så att den här är brushless. Alltså utan borstar inne på kolen. Men det är 3 års garanti. Det är 3 års garanti. Men den låter inte speciellt kry. Den här låter mer kry. Men de har ungefär samma kraft. Den kan vara lite kraftfullare den här. Och den är ju framförallt lite lättare. Prisskillnaden? Ja, du kan köpa 3 sådana. Du har redan nämnt vad det heter. Ja. Det kostar 799. Det missar jag totalt. 2400. Det är 800 gånger 3. Det är väl 2400. Mm. Du kan köpa 3 stycken sådana här. För priset av en sån. Ja, det låter lite som reklam för Lidl. Men jag hade faktiskt köpt den här. Det enda anledningen som skulle kunna få mig att köpa den. Det är att jag har Ryobi sedan innan. Och de här batterierna passar i min Ryobi. Men. Parkside. Deras batterier. De passar ju också i alla deras maskiner. Men de har inte lika många maskiner som Ryobi har. Nåväl. Låt oss gå in där inne. Jag vet inte om jag kommer upp igen. Jag sitter fast. Jag har faustnat. Jag satt precis och tänkte på det med benet och somnat. Nej, vi får krypa upp här. Summeringen av detta är 2 detaljer av säkerhetsdetaljer. 3. Hörselskydd, ögonskydd och efterspänn alltid motorn med en momentnyckel. Gör man det på en däckverkstad, jag visar de seriösa i min bok spänner med en momentnyckel. Därför att det har hänt mig flera gånger. Att jag antingen har fått den satt för lågt eller någonting annat. De har inte blivit spända ordentligt. Ta alltid en momentnyckel. Gå igenom bultarna till det moment som den bilen har. I mitt fall här skulle jag tro 140. Max 120 någonstans där omkring. Kolla så alla bultarna sitter. Det tar inte många minuter. Klack, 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 klack. Så sitter de där. Så vet du att det stämmer. Men när det då är sagt.
Parkside är inte, kanske inte en vinnare nödvändigtvis. Lite beroende på vad man har för grejer sedan innan. Men det var definitivt en bra maskin. Den funderar jag på om den ska hänga här inne i bilen. Nej, det ska den inte. Jag har faktiskt beslutat mig för att skänka bort den här motordragaren. Och vid närmare eftertanke så funderar jag om jag kanske skulle behålla den och skänka bort Ryobin istället. Men jag har ju så många grejer från Ryobi så att jag tror jag fortsätter med det. Den var över förväntan, den här Parkside, det måste jag säga. Lite tung, över förväntan här. Men jag bestämmer för att skänka bort den. Och jag har dratt lott, eller vi har dratt lott, frun och jag, bland de som har skickat in ett litet bidrag. För jag bad ju om att folk skulle göra det här. Och det är vissa som har gjort det. Och Alexander har vunnit den här. Jag kan inte tala om vad han heter men Alexander. Därför att enligt personuppgiftsdatalagen och GDPR så har han egentligen rättighet att be mig ta bort den här videon om jag nämner hela hans namn. Så därför gör jag inte det. Men Alexander har vunnit den här. Och jag kommer skicka Alexander ett mail till dig. Eller rättare sagt ett sms. För jag har ju ditt sms från Swishen. Och be om att få din adress. Så får du ett sms från någon tosse. Som ber om att få din adress. Så är det säkert jag. Och då kommer jag skicka den här till dig. Så då får du den. Inklusive alla de tillbehör som följde med i paketet. Och så kan du roa dig med den. För det är en riktigt bra maskin. Snällan. Vad gör du? Snällan. Du ska inte äta jord. Tossa den katten. Ja, det var allt för idag. Ha det gott så länge. Så ses vi snart igen. Hej då. Ska du byta ägare? Lille ben. Eller lille ben. Stora ben.